Hur ser du på de svenska leverantörernas förutsättningar internationellt? De är jättestora, tror jag. Om man lyckas vara i framkant så kommer man lyckas. Husqvarna är ju kända för att ligga i framkant rent tekniskt sett. Vilka krav ställer ni på era leverantörer? Jag tror du sa det där. Om man ligger i framkant kommer man lyckas. Vi har stora krav på teknikkunnande och vara snabba i leveranserna. Och det är det som jag avgör oftast. Och hur ser det ut framöver då? Det händer ju mycket just nu överlag. Ja, vi har täta samarbete med många leverantörer och som sagt vi väljer dem om de visar att de kan. Och det är inte bara svenska leverantörer, det finns ingen agenda att supporta svenska leverantörer utan vi väljer de bästa i Europa framförallt. Tack. Tack.